Hej! I det här avsnittet ska vi titta närmare på hur man klipper ihop sin film. Det kallas även att redigera. Det finns många olika redigeringsprogram. Men vilket program ni än använder så är principen för redigering i stort sett densamma. Vi ska titta närmare på iMovie och använda oss en iPad. Om man däremot klipper i en dator så måste man ju föra över filmmaterialet till denna. Men inte i det här fallet. Surfplattan fungerar både som kamera och klippstation, vilket ju sparar en hel del tid. Börja med att sätta igång programmet och skapa ett nytt projekt. I de flesta redigeringsprogram så finns det ofta färdiga projektmallar att välja mellan. Vilket kan vara bra om man har bråttom och snabbt vill skapa en speciell look med hjälp av redan färdig grafik. Men vi väljer den enkla mallen och trycker på skapa. Då är vi inne i själva klippprogrammet. Det här kan naturligtvis se ganska olika ut på olika program. Men det som är gemensamt för dem alla är att de har en tidslinje, ett mediabibliotek och ett visningsfönster. Vi börjar med att titta på vad vi har spelat in. När ni använder en surfplatta behöver ni alltså inte ladda över materialet. Programmet kommer åt surfplattans kameraarkiv. Det här gäller även för stillbilder och musik. Smart va? Välj ut klippet ni vill börja med och tryck pil ner. Klippet hamnar nu på tidslinjen. Det första ni ska göra är att putsa klippet i framkant och bakkant. Börja med att markera klippet och dra någon av ändarna. Det kallas också för att trimma klippet. Det kan vara bra att veta att inget försvinner från datorn när vi trimmar ett klipp. Det försvinner bara från tidslinjen och går naturligtvis bra att plocka fram igen. När jag ska lägga ner nästa klipp så börjar jag med att ställa mig på tidslinjen där jag vill att klippet ska hamna. I det här fallet efter första klippet. Om ni nu spelar upp filmen så ser ni att klippet tonas in i varandra. När man är nybörjare i redigeringen så frestas man ofta att använda övergångar mellan klippen. Det gör man för att man tycker att det blir mjukare och det raka klippet blir för hårt. Men vi vill ändå ha ett rakt klipp och väljer därför ingen övergång. Raka klipp är det absolut vanligaste i all film och speciellt i drama som i det här fallet. Man får helt enkelt pilla lite och se till så att inte klippet hoppar till och känns för hårt. Så här väljer jag att låta Linda ta ett steg in i huset. Sen letar jag upp samma rörelse i nästa klipp. Alltså när hon tagit ett kliv in i huset. Ni minns kanske i förra avsnittet att vi tipsade om att spela in så att tagningarna överlappar varandra. Till exempel att vi i båda tagningarna öppnar dörren och går in. Det här gör att det blir mycket enklare att skapa naturliga klipp i filmen. När vi nu spelar upp filmen så ser ni att rörelsen blir naturlig och klippet mjukare. Så undvik övergångar mitt i en scen. Övergångar kan istället användas till exempel när man byter scen eller om man vill tala om att man hoppar i tid. Nu fortsätter vi helt enkelt att klippa igenom filmen på liknande vis. Och till er hjälp så har ni ju bildmanuset som ni skapade tidigare. Att klippa film kan vara jätteroligt. Men var beredda på att det kan vara både pilligt och ta en hel del tid. Men när alla bitar börjar falla på plats och en film tar form så är det värt allt arbete. Hur går det? Jo då, det går grymt bra. Har du några fler tips? Ja, till exempel om du vill flytta ett klipp så är det enkelt. Det är bara att hålla ner klippet, dra det till önskade plats och släppa. Sen finns det ju massor med fler redigeringsknep. Men alla hinner vi inte med här. Så gå gärna på en egen upptäcktsfärd. Men det finns en sak vi vill gärna visa och som kan göra er film bättre. Det är att separera ljud från bild. Vilket är jättevanligt i professionella filmer. För det är inte alltid som ljudet hör ihop med bilden man ser. Jag visar ett exempel. Hallå! I det här klippet vill jag att Agnes hallå ska höras redan i klippet innan. Så jag väljer att ta loss ljudet från bilden och på så vis kan jag trimma bilden utan att ljudet ändras.
Ljudet hörs nu redan i klippet innan. Och det här kan också vara väldigt bra när man klipper dialog. Då kan man till exempel klippa in någon som lyssnar istället. Nu börjar dramat ta sin form, men för ytterligare spänning vill vi lägga till musik. Jo, men den här låter bra. Den tar vi. Vad var det? Jag vet inte. Något mer spännande. Eller hur? Sen så finns det ju såklart massa andra funktioner som man kan leka med. Man kan till exempel ändra hastighet på klippen, ändra färg och utseende genom olika filter och skapa passande texter och skyltar. Men det får ni själva latcha med och upptäcka. Men du, en filmtitel vill vi väl ändå ha i början? Såklart, och jag har ett förslag. Då så, är vår lilla film klar. Och om ni vill se den i sin helhet hittar ni den här på Filmriket.